Drake med Hold On, We're Going Home, när du lyssnar på morgonpasset i P3. Ja, för några veckor sedan. Hej och välkommen tillbaka till programmet. Det är jag, Soran Ismail. Nej, det är jag, Kodjo Akolor, och Soran Ismail som leder igenom detta program denna morgon. För några veckor sedan, eller förra veckan tror jag till och med att det var, så snackade vi med en önskelåtsönskare som var dödgrävare. Just. Och då började vi snacka jättemycket om döden och olika ritualer och hur det gick till. Många frågor väcktes till liv. Ja, väcktes till liv. Vi känner på rakan, vi kan ju ingenting om någonting. Vi vill ha svar. Ja, så varför inte bjuda in någon som kan ge oss svar på om döden, hur det behandlas i olika länder, religioner, kulturer. Och då har vi vår in-house religionsexpert, Christer Hedin. Välkommen till programmet. Tack så mycket. Välkommen Christer, hur är läget? Vänta, jag ska bara... Det är alldeles utmärkt, det är alltid trevligt att vara här. Ja, trevligt att ha dig här. Om jag kan bidra med lite kunskap så är det ju ännu bättre. Det kan du alltid. Definitivt, speciellt här. Var börjar man med sådana dödfrågor? Vad händer när vi dör? Ja, för det första måste man ju tro på olika saker om man nu har någon tro överhuvudtaget. Mm. Och då finns ju en del som tror att själen vandrar vidare. Och om man tror på det sättet, då tänker man sig bara att kroppen är som ett fodral som själen vistas i under en period. Och då är det ju rimligt att bränna upp kroppen. Mm. Och det är ju så man gör i Indien. Mm. Det har säkert alla sett bilder från Ganges stränder där man bränner liken. Och det går ju åt ganska mycket virke till det för att bränna upp en hel kropp. Och det gör att det är en hel del miljöproblem med det där att bränna kroppar. Ja, det är jättesmutsigt. Ja, det är dåligt för miljön att bränna kroppar. Ja, det kan det också vara. Och sen bränns ju inte allting upp, utan då kastar man halvbrända kroppar i Ganges. Och så kommer sköldpaddorna och äter upp dem sen. Så de kommer till användning, kan man säga. Man kommer med i kretsloppet. Ja, de kommer med i kretsloppet. Men brukar inte vi här också bränna folk? Jo, det gjorde vi förr i världen. Under bronsåldern brände man folk. Och man kunde också ta folk och ställa i sina skepp. Alla sina hövdingar som hade haft en egen båt, de ställde man i skeppet och så brände man upp alltihopa. Mm. Och sen kan det hända då att man kastade jord över, och då fick man ju då höga jordhögar eller stenhögar som var en sorts gravhögar och hedrade de här hövdingarna. För jag vet att när jag, en väldigt, väldigt kort period av mitt liv så befann jag mig i en kommun som heter Täby. Det är ingenting jag är stolt över. Men då fanns det som tre jättestora jordhögar. Och de sa de att liksom i de här jordhögarna så ligger det typ troligtvis vikingar begravda. Ja, det är mycket troligt att det ligger sådana personer där. Gamla Uppsala är ju mest känt för att där har man de där stora högarna bredvid Gamla Uppsala kyrka. Just. Och där ligger ju gamla kungar som många känner till. Men varför gjorde man så? Varför högar? Varför båtar? Nej, för det första är ju högar. Det har du ju läst nu om det här med att bygga höghus. Så kan man säga att allting som är högt är ju status. Mm. Och därför var det ju fint om man hade en hög gravhög. Men sen har det funnits andra idéer också, att när man lade mycket sten på liken så blir de inte gengångare. Och gengångare, det var någonting som man trodde på mycket intensivt här i Norden förut. Alltså att döda kom tillbaka. Och för att döda inte skulle komma tillbaka så gjorde man olika saker. Bland annat en sak som ni känner till genom att vi har ett ord på svenska som inte är vanligt annars i andra språk, som heter jordfästning. Mm. Och det betyder ju att man fäster dem i jorden. Hårt som fan, eller? Ja, det kunde man göra på olika sätt. Om man dundrade ner mycket stenblock över så var det ju svårt att komma loss. Mm. Men man kunde ju också sätta en stor påle igenom alltihopa. Och det är ju en teori om ett lik som man har nere i Varberg som heter Bockstensmannen. Att ja. Det kan ha varit så att man har satt en påle genom liket för att hålla fast honom. Men han kommer ju upp till ytan till slut i alla fall. Ja, det är väl troligt, alltså man kan säga att det inte är så lätt att få fast liken, för sen när de döda går igen, då har de ju ingen kropp på vanligt sätt, utan då är de ju som andar eller gaser ungefär, som man tänker sig Aladdins förflaska ungefär. Men och då kan de ju smyga in överallt. Men är det här kopplat till kristendomen eller är det asatron vi snackar om? Nej, det är det gamla. Ja, asatron kan man ju kalla det, men man kan ju säga att det är före kristendomen. Mm. Men det lustiga är ju att sådana här saker ändras inte så fort, så att när kristendomen kom in så trodde man ju fortfarande på gengångar och spöken och andar. Och det finns hur mycket berättelser som helst ifrån Sverige om olika personer som har gått igen. Mm. Och gå igen, det gjorde man ju därför att man ville någonting som inte var uppklarat. Till exempel om någon hade varit dum mot en i livet så kunde man komma tillbaka och hämnas. Mm. Men det finns också historier om någon som kom tillbaka bara för att berätta att det var en flaska som stod med gift i ett skåp, och det visste de inte om att det var giftigt, och då kom hon tillbaka som död och sa att det där är farligt, och sen så hällde man ut och klarade sig på det sättet. Och det hände också att många hade lovat varandra att inte gifta om sig
alltså två gifta, så dog den ena, så sa hon, lova att du inte gifter om mig. Och så gjorde, och det var ofta han, gjorde han det i alla fall. Då kom hon tillbaka och spökade. Oh. Och till slut blev det ett helvete. Snacka för den nya fru. Kockblock. Och det gjorde att man inte klarade sig. Ja, men jag har lovat min fru att jag kommer spöka hos henne. Om jag går bort och hon gifter om sig. Så jobbig du är. Kan hon få vara glad eller? Nej, absolut inte. Utan men det märker du att det är många som tror på sådana tankar. För att det är många som säger att de såg en fjäril eller en fågel eller en duva eller något sånt där. När någon har dött. Och då tänkte de, det var den personen som kom tillbaka i form av den här fjärilen. Har det hänt duva. Dig någon gång? Nej, det har inte hänt mig. Inte mig heller. Däremot så har det nog hänt, ja det har hänt mig och er också, tror jag, att man har drömt om personer som är döda. Ja. Och sen har de då verkat levande i drömmen. Ja. Och sen så när man vaknar så tänker man, vad konstigt jag drömde om henne som har varit död i 50 år eller något sånt där. Då är det plötsligt som de levande kom tillbaka. Och folk har ju alltid trott på drömmar som om det var en annan del av verkligheten. Och det beror ju på att man trodde att själen då gjorde sina äventyrliga resor under sömnen. Mm. Och då kunde den vara med om olika saker. Och drömde man då om en död, då kunde man ju tänka sig att en döde levde i ett annat land som var på besök i under drömmen. Men i Norden då, har vi liksom samma traditioner, alltså just vad gäller döden och ritual, liksom. Är det samma i Sverige som i Finland som i Danmark? Som ja, det är ungefär samma. Det är gamla traditioner. Just de här gengångartron har varit vanlig i hela Norden. Mm. Och den är inte så vanlig på andra ställen. Men vi har ju också haft det här med jordbegravning. Efter kristendomens införande så blev det ju då att man la liken i jorden. Och sen var det ju tänkbart då att de kunde komma upp igen. Mm. Och då vet ni att i andra länder så vill man ju väldigt gärna att de ska begravas fort. Mm. Till exempel judar och muslimer vill att man ska begrava inom ett dygn bara. Mm. Och det beror ju på att man tror att det ruttnar och att det är vanhedrande för liket att ruttna. Och så har man hundar, schakaler, annat otäckt som kan förstöra liken. Och det gör ju då att man också är väldigt snabb att begrava. Och det kan innebära att de inte är riktigt döda. Och många historier om personer som har uppstått från de döda beror på att man har varit så snabb att begrava dem så att de inte har varit riktigt döda. Oj. Och då har de knackat i kistlocket och sagt att det är inte riktigt dags än. Och det skrämmer ju många. Men det blir ju också berättelser om uppståndelse på det sättet. Det gör det. Vi har ju någonting i vår i den kurdiska kulturen som jag inte vet ifall det kommer från början att vi var LCD-er för eller om det är liksom islam som styr det. Men att man sörjer i 3 dagar. Ja. Och sen är det klart. Eller, ja. Det är inte helt klart, för att man får inte göra något kul sen på typ ett år. Nej, är det ett helt år? Ja. Alltså det har spårat ur mer och mer, och jag tror det har att göra med hur mycket eftersatt ett folk, alltså hur mycket lite utvecklingen går framåt. Men det kan ju förstöra. Först får man ju inte göra någonting festligt på vad det är. Men sen helst om man står riktigt nära personen, då är det på ett år man inte ska ha något kul. Ja. Problemet är ju när man har liksom, du vet, så här, 15 syskon och hundratals kusiner, att det är lätt att någon folk dör varje vecka som man känner. Mm. Och det går inte att planera i en bröllop. Det är helt omöjligt. Det finns folk, du vet, så här i Sverige åker, planerar in och ska åka dit den här sommaren och så betalar jättemycket, flyger ner en massa människor och så kommer man dit och så bara, nej, men din farbror dog för 2 veckor sedan. Ah. Så då kan man inte party pooper. Men då får man inte göra någonting roligt på ett år. Om man står riktigt nära, alltså. Men det har, alltså, det är olika hur man ser på det och hur folk gör, men det har blivit bland min släkt så har det blivit värre och värre, så att det blivit längre och längre. Förut var, när mina föräldrar växte upp, har de berättat att det inte var så här länge, då är det väl 40 dagar eller något sånt där. Men det går åt andra hållet också, så att vi har ju haft sorgperioder här i Sverige, men det har ju försvunnit mycket. Man hade sorgkläder och man hade sorgband på armen och sånt där för att visa att man hade sorg, men du säger att det försvinner. Ja. Och i ert fall är det väl förmodligen så att när man blir minoritet så är man väldigt mån om de här traditionerna, bara för att man ska hålla ihop släkten. Och därför är ju judarna de som har det tydligt nu. De har en vecka man ska sörja jättemycket, 40 dagar man ska sörja ganska mycket och 11 månader man ska sörja lite. Men sen efter ett år så ska man sluta sörja, för man ska visa att man tror att den döde inte har kommit till något hemskt ställe efteråt, för att det har man inte trott. Det finns ju också hos oss, fast direkt, så det anses som lite fult. Liksom min kusins syssling sen växte upp med, dog i en bilolycka i Kurdistan när hon var där och hälsade på, och då var begravning och då är hennes syster där, för en syster berättade för mig, då kom den för henne helt främmande tant när hon gråter och bara, du kan inte gråta, var inte ledsen, du kan inte gråta, var ledsen, vad gör du, hon är någonstans bättre liksom, vad självisk du är. Ja.
Så jo, fast min syster är död. Alltså det hände nyss. Slappna av. Mm. Eller låt mig liksom vara ledsen en stund. Det kan ju gå lite, eller hos oss vet jag i alla fall, det var så här, man, är det fult att vara ledsen liksom nästan på en gång för att ja, men det är en person som är... De har gått vidare liksom. Det är bara för dig själv du är ledsen. Liksom. Mm. Men så att det här begravningsceremonier har ju tidigare gällt den döde, va? Man ville installera den döde på andra sidan. Och då kunde man säga att man kunde vara ganska glad. Och man kunde ordna stora fester och sånt där och kanske offra till gudarna och så. Bara för att gudarna med glädje skulle ta emot den här döda. Men nu är med det ju ofta begravningar till för de som lever kvar. Alltså det gäller att hjälpa dem till ett bättre liv. Och då skulle man ju kunna tänka sig att man behövde de här ceremonierna. Och de kanske många kurder uppskattar att det finns sådana här fasta riter. En del. Vi ska fortsätta undersöka de fasta riterna och riterna generellt runt döden. Mm. Men har ni frågor kan ni redan skicka in dem nu till 72250, skriv Petra Mellanslag eller petramorgonpasset@sr.se. Stolt. Linnea Henriksson med Alice nyss på Morgonpasset i P3 där vi snackar om ond, bråd, död. Nej. Utan jordfästning. Nej, det är ganska vanlig död vi pratar om. Mm. Och det är ju det som är det speciella också, att det har varit så vanligt förut, så det här du berättade om kurderna där det dör folk ofta. Det gjorde det ju alltid förr i Sverige. Vi hade ju spädbarnsdödlighet som var otroligt hög. Så fick man 10 barn så kanske 8 var döda innan de fyllde 10 år. Vilka är de konstigaste traditionerna som du har stött på i din forskning? De mest udda kanske, för det som är mest många lägger märke till och som en del av er säkert känner till, det är ju de som kommer från det gamla Iran som kallas för parserna. Mm. De hade ju den här föreställningen att det fanns 4 element, jord, vatten, luft och eld. Mm. Och inget av dem fick egentligen förorenas genom liken. Mm. Alltså om man då tog de här vanliga, jorden fick inte förorenas genom att man grävde ner dem i jorden, elden fick inte förorenas genom att man brände upp dem, vattnet fick inte förorenas genom att man kastade dem i sjön, alltså hade man luften kvar och då la man dem på ett träd långt upp på ett torn. Eller, alltså man byggde ett högt torn, och det är ju Bombay, har ni nog hört talas om att det fanns något som heter tystnadens torn, och där la man liken. Och då var det meningen att det skulle komma gamar eller andra fåglar och äta upp dem så att de skulle försvinna. Jo, var det det som hände? Det känns som att det hände också, fast det är svårt nu för miljöfrågorna har gjort att det inte är lika lätt att bli av med liken. Och nu börjar folk kanske att minska övertygelsen om de här gamla tankarna. Ja. Så det här lär vara på retur, men det är en egendomlig tradition. Men hur påverkade övergången mellan asatron till kristendomen då? Det hade ganska stor betydelse, därför att i och med det så försvann ju alla alternativ till jordbegravning. Mm. Därför kristendomen som vi har haft i Sverige då är ju 1000 år ungefär. De ville ju att man skulle ligga i jorden och vila. En del trodde då att själen åkte direkt upp i någon himmel, men ändå skulle kroppen uppstå igen på den yttersta dagen. Mm. Och därför skulle man lägga dem i en särskild riktning. Mm. Och den riktningen var ju då att man la med fötterna mot öster. För mot öster var solens uppgång, och därifrån skulle Jesus komma tillbaka på himlen. Och då man låg på rygg med fötterna mot öster, så kunde man egentligen bara sätta sig upp i graven och hälsa Jesus välkommen när han kom. Men man ville inte behöva vända sig för Jesus. Alltså om man ändå gjort allting rätt och levt rätt som en bra kristen, ska man behöva vända sig också. Varför sitter du med ryggen vänd till mig? För jag är ju Jesus, jag är återkommen. Man bara, nej, exakt, dude, helvetet för dig. Det är väl många, vi sitter ju vända mot dig allihop. Ja. För att det är väl inte så konstigt. Nej. Hoppas det är öster. Det här är inte bra för hans hybris. Just det. Även i kyrkan skulle man sitta mot öster så att man hade beredskap om Jesus kom tillbaka. Därför att man tänkte sig Jesus ungefär som uppgående solen. Mm. Och då var ju den från öster, det var så man satt. Men sen var det väldigt strängt på kyrkogården att man skulle få en fin gravplats. Och det var ju nära kyrkobyggnaden. Så det kan ni se om vi går till gamla kyrkogårdar. Att det är stora gravstenar för fina personer, landshövdingar och kyrkoherdar och biskopar och sånt där nära kyrkan. Och så låg andra längre och längre ut. Och utanför själva muren fick ju sådana ligga som hade gjort något fel. Mm. Och det konstiga var, alltså de som hade begått självmord tyckte man ju var
ett farligt svek. Mm. Och det berodde ju mycket på att man då hade svikit släkten. Alltså därför att all arbetskraft behövdes. En mamma som hade barn och sånt där, tyckte man att det var så farligt om hon begick självmord. Så man tyckte att det var ett svek. Och de blev straffade genom att inte begravas på kyrkogården. Men nu, det, gravsten då, har det någon, är det bara för information som det kom till? Det är mest för information. Ja. Och det märker de om du åker till andra länder, att en del länder har otroligt mycket information. Mm. Det kan till och med stå med att de har varit med morgonpasset och sån där saker. Älskade potatismos. Och. Ja. Men för du, för vi har fått in en fråga här från Agneta Svensson. Vi kan hålla på den en liten vi stund. Vi håller på den frågan en liten stund. Ja, så återkommer vi alldeles strax. Henrik B. och Niklas och Peter, jo, kanske Peter John, kanske Henrik B. Niklas Gustafsson. Jag vet inte. Låten heter Echoes i alla fall. Vi kommer fortsätta snacka om död, jordfästning, reinkarnation, livet. Vad vill du säga? Jo, att man kan, det är flera som har fattat utan att vi har sagt det, men ni kan såklart smsa och mejla in frågor. Exakt. Om ni har dem till Christer om till oss. Ja, vad numret är? 72250. Smsa P3 mellanslag och skriv er en fråga till Christer om döden och begravningar och ritualer och så vidare. Och under tiden så passar vi den här brinnande facklan vi kallar en radiosändning till nyheterna. Tack Kodjo. Varsågod. Ja, nu om festbilder på Facebook som leder till mer fest. Där visar ny forskning. Men först om en speciell sminkning under Obama-protesterna. För det planeras ju flera demonstrationer under Obamas besök, och som ett sätt att demonstrera mot USA:s massövervakning vill Piratpartiet att demonstranter sminkar sig på ett sätt så att datorer och kameror inte kan känna igen ansiktet. Man ska göra ansiktet så att det är asymmetriskt, att man till exempel målar ett ganska grovt svart streck under ena ögat. Man kanske målar över näsroten så att näsan inte blir lika framträdande. Det säger partiledare Anna Troberg. När president Bush var i Sverige 2001 så slutade det med kravaller. Och för att inte det ska hända igen så finns lagen om maskeringsförbud. Kjell Lindgren på Stockholmspolisen förklarar. Det är ju förbjudet om man gör det i syfte att undgå lagföring och straff när man gör sig skyldig till brott. Det är ju där lagstiftningen syftar till. Men det är alltså inte förbjudet att maskera sig om man inte begår ett brott. Så Kjell Lindgren ser inget problem med den här sminkningen. Nej, det ger ju inte i det syftet förhoppningsvis, och därmed så är det ju inte straffbart i det syfte som lagstiftningen har. Nu ska vi till Arlanda, för där väntas ju Obama landa om ett par timmar. Reporter Lotta Myrén, du är där. Vad händer just nu? Ja, just nu står vi 50-tal journalister bakom en linje. All vår utrustning har vi fått lämna framför oss några meter, för den ska gå igenom på Security Service. Det är ju så att vi har gått igenom en säkerhetskontroll, sen har vi åkt med buss hit till landningsbanan. Och här kommer Obama landa om några timmar. Vi vet inte exakt när, men kring 11-tiden tror vi. Och han kan komma från olika håll här. Vi ska inte vara helt säkra på varifrån han kommer. Han kommer att landa alltså och då tas emot av Carl Bildt, Jan Björklund, Annie Lööf och Göran Hägglund. Och sen kommer han i kortege då åka in till Stockholm City, där han kommer att möta Fredrik Reinfeldt. Så det är mycket säkerhetspådrag, det kan påverka viss trafik här, men det ska inte bli några förseningar i alla fall. Okej, tack så mycket för det Lotta Myrén som alltså är på plats på Arlanda. Andra nyheter nu. Mannen som höll tre kvinnor instängda i över 10 år i sitt hus i USA hittades död i fängelset i natt. Så tidigare i år när Amanda Berry lyckades fly huset där hon varit fången i 10 år. I huset fanns två andra kvinnor också, kidnappare av Ariel Castro. När polisen slog till mot huset hittade man 42 kilo kedjor i ett rum med förspikade fönster. Castro blev för en månad sedan dömd till livstidsfängelse utan någon chans till benådning. I natt hittades han död i sin cell i fängelset i Ohio. Det berättade Daniel Klar. Och nu sport. I kväll kliver de svenska basketherrarna in i EM. De gör det mot tuffast möjliga motstånd, första rankade Grekland. En omöjlig uppgift för Sverige, eller? Ja, jag tror det. Grekerna är de stora favoriterna och komma till final i alla fall. Och de har ett lag som är komplett på alla sätt och vis. Var i ligger Sveriges chans att skrälla om det ens finns någon? Kan vi förlora med 15 poäng inom den, då har Sverige gjort en väldigt, väldigt bra match. Lena Sundqvist, Nina Baresso. Basket-EM, Slovenien. Och matchen börjar 17.45. Du kan höra den på webben.
Facebookbilder av krökande tonåringar triggar andra tonåringar att röka och dricka. Det visar en amerikansk studie av 1500 elever i Los Angeles. Forskarna hittade ett samband mellan fest och vänners publiceringar av just festbilder. Och med det sätter vi punkt för Petra Nyheter 8:30. Nu tillbaka till Kodjo och Soran. Det här är P3. Sveriges Radio. Vi älskar, älskar ny musik. Vi älskar, älskar ny musik. Det här är P3. Vi på P3 älskar ny musik.